Jag heter alltså Mattias Gevell. Jag är verksamhetschef för Vannos Konst. Vi är två som delar chefskapet. Jag har fokus på verksamhetens utveckling, kan man säga, om vi hårdrar det. Jag och Elisabeth Milkvist som är konstnärlig ledare, vi började här, tog över 2011. Så det här blir väl vårt 11:e år vi har dragit igång. Vannos Konst, väldigt brief så att ni där ute vet vad Vannos Konst är på ett ungefär. Det grundades 1987 av Marika Wachtmeister på Vannos. Vi är nu mer, får man lov att säga, en ledande skulpturpark i världen. Vi jobbar med konst från hela världen. Under Elisabeth och min tid så har vi fokuserat på konstnärskap utanför västvärlden för att skildra vad som pågår i världen på Vannos för vår publik. Vi beställer nya projekt varje år. Under åren har det byggts upp en samling på ungefär 80 verk. Varje år så tillkommer några. Vi har ungefär 80 000 besök per år, varav 25% är barn och unga i pedagogisk verksamhet. Som vi är jättestolta för, både för vikten av att förmedla kreativiteten och konsten, men det är också våra framtida besökare. Rubriken på det jag ska tala om har jag satt till VRAL, Virtual Reality Arts Lab, från skulpturer i en park över VR, frågetecken, tillbaka till det immersiva rummet, konstrummet. Och det projektet som stöddes av Region Skåne och Kulturrådet pågick mellan 2017 och 2020. Det sprang ur Vannos Konst, min och Elisabeths vilja att på alla tänkbara sätt försöka stretcha konst- och skulpturbegreppet. Vi har i parken verk som bara består av ljud. I en skulpturpark så blir det lite definitionsmässigt märkligt. Definitionen av skulptur är liksom en fysisk klump som man kan röra sig runt. Alltså tid, rum, kropp. I Marianne Lindbergs ljudverk på Vannos så är det bara ljud. Och sen har vi allt mellan betong eller granit eller brons skulptur. Uppblandat med ljud etc. Men hela tiden så vill vi liksom stretcha detta och se vad saker och ting kan vara, kan bli, hur det kan förändras. Och vi som en väldigt analog plats kanske inte känns självklart att vi skulle närma oss virtual reality och den världen. Men någonstans så tänkte vi att vi måste försöka förstå vad som pågår där ute. För att förstå hur vi kan haka i eller vilken plats vi kan ha i det hela. Och vi ville också förstå vad konsten rent generellt hade för plats, kunde ha för plats i formulerandet av virtual reality som på något vis har ändå fullt dominerats av spelindustrin och pornografin och krigsindustrin, också kirurgin ju. Då när vi satte igång så fanns det liksom inte så många tydliga projekt eller institutioner. Idag har vi liksom Cora eller Acute Art och många andra som på något vis börjar staka ut någonting som fortfarande ju är alldeles i början. Vi drog igång som sagt projektet 2017 tillsammans med Participation Design Agency. Som är Johanna Koljonen och Bjarke Pedersen, båda liksom djupt involverade i VR-världen och i LARPs och så vidare. Och tillsammans med InterArt Center i Malmö som ligger under Lunds universitet med Christian Skoberg Jensen i spetsen. VRAL var, kan man säga, en förstudie till det vi tittade på för framtiden som ett liksom fullskalig experimentell konsthall på nätet. Vi ville som sagt lyfta frågor om konstens närvaro i virtual reality
Hur ser relationen mellan konstnär och besökare ut, mellan fysisk institution och den virtuella? Vad innebär utvecklingen av när det kommer till interaktion, medskapande, tillgänglighet och spridning? Vilka är aktörerna? Vilka är de konstnärliga och institutionella utmaningarna? Hur ändras distributionsmöjligheterna? Kan vi nå fler? Hur skapas finansiering för konstnärer och konstinstitutioner att producera i den här världen? Vi jobbade, genomförde projektet i researchfas med massor av resor och studiebesök, bland annat till Laval Virtual i Frankrike, där Oskar var med. En sån armkroksresa som Riksutställningar arrangerade. Vi är också på till exempel Ars 17 på Kiasma i Helsinki som fokuserade på elektronisk och virtuell konst det året. På Ars Electronica i Linz, vi var på Future Storytelling i New York. Vi jobbade i otaliga workshops i gruppen för att leda det hela framåt. Vi hade också det vi kallade Black Box Sessions på IAC med producenter och konstnärer, med föreläsningar, performances, genomgångar av skisser av olika projekt. Bland annat Lundahl Seitel visade ett av sina projekt som var liksom i början. Vi tittade in i det virtuella projektet under produktionen, så att säga. Och många andra. Sen avslutade vi det hela med ett publikprojekt på Vannås. Som vi inte från början hade tänkt, men dit vi liksom hamnade, dit projektet ledde oss. Sen skrev vi en rapport på det hela och idag förvaltas projektet av Inter Arts Center i Malmö, så får vi se lite grann var det tar vägen. Vi på Vannås intresserar oss ju, som jag sa tidigare, för virtual reality, för att försöka förstå vilken roll, hur vi ska förhålla oss till det hela som ett synnerligen liksom analog destination. Med analoga upplevelser, om man kan säga så. Men vi kom att liksom intresset, eller vår uppmärksamhet gled från VR som sådan till VR som del av storytelling mer generellt, och mötet mellan brukaren och deltagaren. Vi såg förstås en väldig massa fantastiska projekt av olika slag, både på tekniskt sätt men också konceptuellt. Vi såg också väldigt mycket platta grejer där man liksom saknade platsen för besökaren, brukarens egen fantasi, där saker och ting var så detaljerat så att det fanns liksom ingenting att lägga till. Vilket är nästan alltid, vad vågar man, eller kanske rent av alltid, ett centralt moment i konstupplevelsen. Att man ser någonting, man reagerar på den, kanske interagerar, men man färdigställer liksom verket i sig själv med sina egna referenser och erfarenheter. Någonstans i det här arbetet så intresserar vi oss för att liksom nå en vanlig publik, en större grupp vanlig konstpublik som inte producerar eller studerar eller konsumerar själva framför liksom, i ett spel eller framför datorn, utan på en plats. Och så tänkte vi att det här kan funka, eller borde kunna funka. Det vore intressant att kolla hur det kunde funka på Vannås, därför väldigt många, nästan alla av våra besökare ger uttryck för att vi går in genom grinden och vi går in i en annan värld som omsluter oss, och vi har aldrig tidigare upplevda upplevelser, och vi kommer ut nästan som en ny människa med nya insikter. Dramatiserar lite grann, men människor blir väldigt omtumlade, och väldigt många inte
inte så vana konstbesökare förstår att man kan uppleva konst så som man kan göra på Vanås. Man är ute, det är 40 hektar, man vandrar, det susar i löven och solen skiner in, eller det regnar och så dyker ett, man liksom letar upp ett konstverk eller det överraskar en runt hörnet och man är inte beredd. Man kan inte koderna som museerna på något vis kräver att vi ska kunna för att uppleva och röra oss på ett korrekt sätt. Utan man är liksom ute på någon form av vandring, ofta tillsammans med hela familjen eller en kompis eller en dejt eller sin farmor eller något sånt där. Ganska avväpnande, avslappnade och så kommer man ut därifrån och vara med om den här omvälvande, omslutande upplevelsen. Och just den erfarenheten som besökaren, brukaren på Vanås ger uttryck för, tänkte vi det att det vore intressant att presentera olika typer av liksom, immersiva akter i vår immersiva analoga miljö. Så då avslutade vi istället för att liksom, påbörja ett bygge av en digital plattform för att presentera konst, så kommer jag att avsluta det hela i ett publikprogram under förra året som vi kallade Temporary Worlds under projektet Vral. Där konstnären Lundahl Seitel framförde The Symphony of a Missing Room, som är ett projekt där man besökaren får hörlurar och vad säger man? Man blir blindfolded och har hörlurar. Och sen rör man sig, man blir hållen lätt i handen och så får man bara lita på den som för en. Och så lyssna på de instruktioner och berättelser som kommer i hörlurarna. Och skapar sin egen värld där. Vi hade en LARP, Live Art Role Play, av Bjarke Pedersen och Lizzie Starks. Som heter To the Bitter End, som är baserat på ett kortspel kan man säga med instruktioner. Två vilt främmande människor kommer till ett fiktivt café, väntar på sin partner som inte dyker upp, börjar intressera sig för varandra enligt instruktioner i kortet. Man väljer en karaktär via kortspelet och så följer man instruktionerna i korten. Och instruktionerna leder så att säga till att på olika sätt bygga en relation. Så småningom blir det intim, så leder till en fast relation, man flyttar samman, det börjar knaka, man blir uttråkad, det börjar knaka mer, så småningom så faller det hela relationen isär och man bryter upp. Men man försöker hålla ut to the bitter end. En väldigt, för mig personligen, väldigt omvälvande konstig, märklig, häftig, inspirerande upplevelse där man känner sig väldigt utsatt men blir förflyttad in i en värld som man inte trodde fanns, och detta med hjälp av liksom sinrika konstruktioner eller instruktioner i det här kortspelet. Den framfördes To the Bitter End framfördes på Future Storytelling i New York 2018 tror jag, där människor liksom bara bröt ihop. Människor som nyss hade genomlevt en skilsmässa till exempel bröt ihop och kom gråtandes ut ur tältet där man spelade. Vi hade också olika live art, det vill säga samtida dansakter under året som ingick under paraplyt Temporary Worlds. Så avslutade vi projektet. Vi gick in i det och ville liksom undersöka konstens roll i virtual reality, i formulerandet av dess parametrar. Och vi gick liksom ut ur det med erfarenheter som vi på olika sätt ville dela med en vanlig publik utanför spelkonsolerna och utanför the black box session situationerna och möta den här bredare publiken som på Vanås på något vis hade förförståelse, eller man är på något vis beredd på att hos på Vanås så är upplevelsen finns mycket interaktion
och medskapande i konceptupplevelsen på Wanos. Det var för oss en spännande resa som började någonstans och slutade någon helt annanstans. Men där summa summarum, vi tog med oss väldigt massa erfarenheter om både vad vi är, AR, världen är och kan vara, men också vilka vi är i förhållande till den, är och kan vara. Och sen får vi se vad det kommer och vad det leder. Det var det hela som jag ville säga om det. Tusen tack. Verkligen. Spännande, och tack för att du tog dig tid i ett späckande schema. Finns det några frågor på det där? Jag såg du har lagt en länk ju i chatten, eller hur? Eller det finns en länk där till Wanos konst. Ja, jag har inte gjort det, men det är bra att du gör det. Någon annan, Karin Landström Olsson, har gjort det. Toppen, tack för det, ja. Karin. Men ja, jag har en fråga. Du nämnde, jag tycker det är superspännande, du sa att ni skapade immersiva platser i den redan immersiva miljön. Det där blir ju liksom en spännande metaprocess som jag tänker att vi kanske har framför oss, eller vad tror ni? Eller hur? Att det kommer bli mer av det på olika sätt. Du menar generellt? Ja, precis, jag kan bara hålla med. Jag tycker det var väldigt modigt av er att göra det här med tanke på, som du säger, att ni ändå är en immersiv miljö, men det är en väldigt analog miljö i grunden. Så. Men så, det är väl spännande. Jag kan rekommendera alla som inte har varit där att åka dit och besöka Wanos. Jag ska ge ett kort exempel på vad tror jag som var en turning point i projektet. Från att förstå sin roll i VR-världen till att förstå att VR-världen i grund och botten bygger på storytelling. Och att vi tyckte att den lätt försvann. På Future of Storytelling i New York, som är en jättemässa där alla stora bolagen är med, men också små konstnärer som jag tror meningen är att de stora företagen ska tanka kreatörerna på inspiration och idéer. Bland liksom föreläsningar och runda bordsamtal med tunga gubbar och gummor från de olika stora bolagen som berättade om olika produktioner, så var Sesame Street där. Och man kunde liksom vara med i en workshop med puppeteering. Alltså dock... underbart! Som, och liksom, så tänkte jag, gud, här står vi med små pluppar på fingrarna och liksom spelar upp något lite skådespel, en story liksom. Och... någonstans där så bara, jaha, jäklar ja, detta är ungefär samma sak. Det är naturligtvis en low tech och det har ingenting med varandra att göra därvidlag. Men det binds samman i lusten och behovet av att förmedla, berätta. Tell a story och berätta och förmedla. Och det tyckte vi var liksom intressantare i slutändan än den specifikationerna på tekniska specifikationer. Jag har en fråga också. Det har kommit lite frågor, men ni har ju verkligen lyckats under de här åren som ni har varit på Wanos att bygga. Det har ju blivit ett besöksmål, precis som Oskar säger. Många åker dit varje år som bor i Skåne och är som en årlig sommarutflykt och det är mycket turister och så vidare. Hur tänker ni? En fråga var, hur tänker ni framåt? Kommer ni fortsätta jobba med de här immersiva platserna i den immersiva platsen? Eller hur ser det ut i sommar? På något vis så, som sagt, platsen är det. Någon slags trollsk miljö som man kliver in i. Och vi har innan det här projektet, parallellt med projektet, och nu fortsätter vi efteråt, jobbat väldigt mycket med koreografer och dansare som ofta rör sig ut i parken och gör platsspecifika, tidsspecifika mobbar. Liksom. Så det närmar sig, liknar. Det är liksom immersiva, omslutande, platsspecifika, tidsspecifika händelser.
Så att ja, det gör vi. Hur det kommer att se ut, det vet jag inte. Nej. Mer än så. En annan, ett önskemål var, du nämnde alla studiebesök som ni hade gjort i processen, i den kreativa processen. Du får gärna dela med dig vilka de studiebesöken var. Du kanske kan skriva i chatten lite snabbt efteråt. Sure. Folk kan inte med där. Och andra. Nej, jag förstår. Ja, visst. Ja. Men tusen tack Mattias, jättekul, och det ska bli superkul att åka och hälsa på er när ni är här i sommar. Välkomna allihop.